Jag har två stycken kreditkort framför mig och i varje kreditkort finns det 1000 kronor. Så tack vare Tele2 ska vi testa Packlacken. Hur bra lag får man med 2000 kronor på F24? Men vänta nu, jag öppnar väldigt, väldigt mycket packs. De här kommer inte gå till mig. Utan vi har en ny spelare som jag ska coacha som heter Viktor. Jag är ju 17 år gammal, ska fylla 18 i år. Och jag har suttit och kört FIFA sen 2015. Ja, jag visste inte det, men Viktor har tydligen varit med i program Första dejten. Vad hoppas du få träffa? Jag hoppas att jag får träffa en ganska skön jonkan som är lätt att prata med. Och bara ha det allmänt roligt. Han skrev det i sin ansökan, men det var ingenting jag faktiskt tänkte på. Och vi har faktiskt inte ens pratat om det, men det är en sjukt kul detalj i alla fall. Så där sökte han efter kärleken, men nu ska vi söka efter Puskas och Packlack. Hoppas vi på Puskas. Är det den som dyker upp först? Ja, ser ut som det, va? Nej, ser ut som en Leva. Levan, ja, just det. Vem är det här? Nej, det är Fodder. Oj, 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 oj. 47 stycken garanterade, 84 plus. Ja, vi kör den där då, fan. Hoppas att det blir en Rashford. Vi kör. Kan ju få ikon i de här också. Det här ser ut att vara Neuer. Ter Stegen. Ja. Och så kommer Messi. Messi? Kom igen då. Kom igen. Bang. Åh, jäkla Gakpo. En till Gakpo. Nej, så ingen packlack för honom den här gången. Vi öppnade alltså packs innan Team of the Year och sen öppnade vi även under Team of the Year för att Viktor var ivrig. Hans lag behövde faktiskt en ganska upgrade liksom och kände att men det är bara lika väl att vi gör det. Då öppnade hälften innan Team of the Year och sen drygt resten under Team of the Year. Och tyvärr filmades inte exakt allting där, men de här 2000 kronorna, jag fick till och med 3000 kronor för jag bjöd på 1000 kronor extra från egen ficka, gav oss tyvärr ingen utdelning på laget. Men trots det så vann han matcher, förlorade matcher. Vi satt och tränade väldigt, väldigt mycket, jag och Viktor. Och han har ändå en update på sitt lag nu och det ser faktiskt ganska bra ut. Så nu la vi paxen och sånt åt sidan och fokuserar bara på att göra Viktor till en bättre spelare. Vi har inte hunnit träna extremt mycket för att det har varit väldigt intensivt både för han och för mig. Vi är inte färdiga än utan vi ska fortsätta träna efter den här videon också. För jag känner att vi kan göra Viktor så mycket, mycket bättre. Han har liksom den här grunden i sig. Vi behöver bara slipa honom lite grann för Viktor sjukt duktig på spelet. Men ni kan väl bara få kika. Hur såg det ut till exempel i vårt andra träningspass? Testa Sola, för han har deadball tror jag. Just det, du är frisparksspecialist. Yes, det är. Alltså får jag en frispark i straffområdet är det kört. Jag lägger en jägare på han också. Nu då. Kom igen nu. Den här ska in. Den här ska in. Den ska in! Den ska in! Ja, ni ser ju vilken kungen är. Idag har vi Viktor på kamera också, vilket är sjukt kul. Och det här var Weekend som skulle spelas. Han hade spelat och hade 8-4 och vi hoppade in i lite matcher. Och det började riktigt, riktigt bra. Han vann matcher och gjorde en jäkla massa mål och fick mycket rage quits på G. Så det kändes väldigt, väldigt bra. Vi pratade självklart lite om vad vi ska uppdatera och så vidare. Så det var snabba rage quits och till slut så var hans rekord 10-4. Den har vi. Bra. Kom igen! Toja! Och han gick alltså och gjorde ett otroligt mål i sista minuten att ta sig till övertid. Men tyvärr så blev det förlust i den matchen. Så nu var hoppet för 16 vinster borta. Så nu satsar vi för 14 vinster. Men det gick inget bra. Och vi tröstade upp några packs istället. 3 nu. 2, 1, nu. Kom låt, igen! Låt! Är det... Nej, det är din inform. Inform, nej. Casemiro. Ja. Jävla bra fodder dock. Ja, bra som fan. Åh, hell. Sam Curry, woohoo. Men han ska vara med och spela nu på fredag när jag kör en 24 timmar stream tillsammans med Tele2. Ja, vad var det för grej jag skulle göra med Tele2 och Viktor skulle vara med? Jo, alla talanger som har deltagit i hela den här stora grejen till Tele2 Academy ska vara med och spela Pro Clubs. Det skedde alltså under min 24 timmar stream och spelaren hade chansen att vinna ett pris från Tele2 som var ett par Samsung Earbuds. Och samma sak för tittarna också som var med och rustade fram den här Man of the Matchen. Jag tänker att vi tar och tittar lite liksom höjdpunkter från det där för det var jäkligt kul. Olle skulle vara med mig på plats, det vet ni om. Det blev inte det. Sen skulle du och jag spela online, men så gick inte det heller. Och så skulle du vara i Oslo nu, och så är du inte det heller. Jag är kvar på samma ställe som jag var för
rasen. Vi tar och kollar på det, vad alla de här spelarna har faktiskt har sagt om deras upplevelse att bli coachade av oss och den här satsningen. Hur var egentligen upplevelsen för alla dessa spelare? Och vilka var de? Jag lyssnar på dem att säga. Det var väl en rolig grej först och främst. Jag såg Johan på en stream, jag tyckte det var en skön snubbe. Men sen också att det var ju att hänga med kidsen och vinna fler matcher. Nu har man fått lära sig och utvecklas som spelare, och det var väl därför jag liksom sökte in. Sen självklart vore det sjukt kul om man kunde få fler tjejer att spela. Jag vet att det är många tjejer hemma som kanske spelar spelet, men kanske inte ser dem så mycket på plattformar eller liknande. Bara att få ta vara på den här chansen, vilket var att vi körs av en av mina favorit-youtubers, vilket skulle möjliggöra för mig att utvecklas på spelet samtidigt som jag har riktigt kul och skaffa minnen för liv. Extremt roligt. Extremt roligt. Mycket skratt och skoj, och då är det naturligtvis så mycket roligare. Det har varit riktigt kul. Skön skåning såklart. Så det var faktiskt lite stort att få snacka Discord med han, och han sitter och kommenterar när han sitter och spelar. Från och till i division 2. Jag brukade få 5-6 vinster i Weekend League. Nu ligger jag på stabila 11. Då brukar jag ge mig. Jag tycker absolut att jag har blivit bättre med de tipsen och tricksen jag har fått av Johan. Och om jag har kommit närmare mina mål, ja. Olle fick mig att tycka att det här spelet ändå är värt att spela seriöst när det kommer till Weekend League. Där jag har nu spelat alla helger i rad sedan jag blev coachad. Och tagit minst 11 vinster på antingen båda eller ett av mina 2 konton. Nu har jag lite bättre, kan man säga, spelförståelse. Eller en förståelse för spelet och hur FIFA liksom. Jag vinner kanske 2 mer matcher i Weekend League än att bara göra det. Försvaret har också blivit bättre på sedan när Olle coachar mig. Jag tycker definitivt att vi kanske har Olle gjort mig bättre på spelet. Och det är verkligen något jag kan rekommendera. Jag hoppas ni söker det om ni får chansen. För det är en skitrolig upplevelse. Jag säger stort tack till Evanders, Macdulle och Tele2 Gaming som har gjort detta möjligt. För jag är verkligen tacksam för den här möjligheten och upplevelsen. Och det var riktigt kul alltså. Jag kommer bort det. Oj! Ja. Oj! Bengen! Oh, oh. Oh, oh, yeah. Inlägget! Jag kan säga så här, jag har inte rört bollen. Den har vi. Kolla! Kolla! Kolla jag tar ytan! Missa det här du, Bengen. Nej, vad sa ni missade bänken? Varför är ni oroliga för? Jag håller en Mbappé. Jag har en Mbappé. Nej, det har jag inte. Nej, sorry. Mbappé. Nej, jag tar det. Jag lägger mig. Hej då. Nej, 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 nej. Jag tar bokmarken själv. Hallå, vem var syndabocken? Vem var syndabocken? Jag lägger mig. Åh. Oh. Ja, men nu vidare. Åh! Vilken kyla också! Jag trycker fram. Jajamän. Åh, oh, kom igen nu! Kom igen! Ja! Assisten! Felix assist! En till! Såja, nu sticker vi. Felix, upp, allt upp. Georg, upp. Vi skiter i offensiven. Upp med allt. Ja, ja, ja. Kom igen! Jag kommer på den andra. Ante! Nej! Och Viktor! Kom igen nu! Kom igen, Ante! Nej! Ja, det var så jävla kul alltså. Ni behöver inte vara oroliga heller. Vi ska göra ett till test. Vi testade med 2000 kronor på Viktors konto. Ingen packlack där. Nu tar vi och testar med 1000 kronor på mitt konto. Vad får man under Team of the Year? Det packsen som finns ute är dessa 250, 300, 675 kopacket. Då vi har en chans på Team of the Year på ynka 2,9%. Sen får man också 3 stycken ikoner, men de typ struntar i just nu. Men vi börjar väl längst bak då. Vad får man för 1000 kronor nu i FC24? Första paketet på mitt konto. Och det är en inform. Är det tradable så är det jävligt nice. Och det är en De Jong och en inform. Nej, det är Mahrez och det är inte tradable heller. I vad synd, det är riktigt synd faktiskt. Det här är alltså tradable. Jag är typ sugen på att öppna dem för att tradable kostar ganska mycket. Vi kör 250-kopacket som verkar vara tradable också, vilket den är. 25 kort, alla 80 eller högre. Mindre än 1% chans på en team of the year. Men vad får man?
1000 FC-poäng. Och vi kommer få en guldspelare. Tyvärr, tyvärr, tyvärr. Ah, kom igen nu då. Kom igen nu då. 675K-packet sparar vi till sist. Utan nu hoppar vi på de här tradable-packsen. I hopp om att kunna få någonting blått nu då. Ah, första inte det tyvärr. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Sista chansen på blått. Leverera. Dubbelwalket i alla fall. Dubbelwalket. Team of Fear är ju över när ni ser den här videon, men det här är alltså sista dagen, det är ute för mig. Så det är sista slutspurten verkligen. Jag får dock så här, ja, 86 rated Toni Kroos här. Han är extinct just nu på 12k, så jag kan sälja honom för ganska bra pris, vilket är nice. Neuer är inte så jävla högt. Han är 87a. Ja, vi är redan öppnat för hälften. Vi har 6000 points kvar. Den där kostar 4000, så vi tar och kör. Kan det vara vårt sista detta? Och det är inget blått nu heller. Det är det faktiskt inte. Nej, vi kan väl konstatera, vad får man för 1000 kronor och 2000 kronor? Ingenting. Packlacken har varit riktigt dålig för just de här FIFA pointsen. Men det kan komma att vända i det här 675k-packet. Det kan faktiskt vända. Men innan det tar vi den här, då är det alltså en garanterad ikon eller hero. Vi får väl ta och se vad vi får i denna 300k-packet. Och det kommer vara en hero, tror jag. Argentinsk centimitt. Det är en ikon, är det dubbel? Oh, vänta, det är Veron och en nomini. Det kan ju såklart vara Team of the Years. Oj, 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 vad är det för nomini? Veron är bajs. Och nominin är Ederson. Jag har så många Ederson packade. Men nu kan allting vända. Nu kan det vända. 675k-pack. 3 stycken ikoner och 15 kort som är 85 eller hög. Det är det absolut bästa packet vi öppnar idag. Tyvärr är det untradeable, men det är sjukt stora chanser att få någonting bra här. Vad säger du, Jonk Boreus? Vad säger du? Fuckar vi någonting bra? Jag hoppas det. 3, 2, 1. Kom igen nu då. Och vi har ikoner. Det verkar inte vara någon team of the year, men det är en brasiliansk vänsterytter. Ronaldinho, då är det sjukt. Ronaldinho. Snälla Ronald. Rivaldo, nej. Rivaldo. Amen! Det var chans för Ronaldinho, så Riquelme och Rivaldo. Fy fan vad onice. Aj, Scholes, Riquelme, Rivaldo. Liksom ingen team of the year alls alltså. Det är 6 dubbletter, bra dubbletter. Men vi fick ingenting för de här 1000 kronorna och 2000 kronorna som Viktor öppnade för. Stort tack till dig som kollar på den videon, och framförallt stort tack till Tele2 som gav mig möjligheten att få coacha så fantastiska personer till att göra dem en bättre FIFA-spel och sen att faktiskt ha väldigt kul tillsammans. Jag hoppas att vi gör det här igen. Och vill ni att vi ska fortsätta göra detta, att jag får coacha er, skriv i kommentarerna, för du kanske vill bli coachad. Vad vet jag. Vi syns i alla fall i nästa video. Tack för mig. Ha det bra.